Ja, då sitter jag här tillsammans med Peter Olausson. En mångårig medlem i vetenskap och folkbildning, en veteran. Före detta ordförande i vetenskap och folkbildning och populärvetenskaplig författare. Och det är den egenskapen jag har det här nu. Jag har den stora äran att ha det här i våra monter. Tack så mycket, välkommen hit. Vänligt. Mm. Och det du ska tala om idag är din nya bok som har kommit. Mm. Som heter Sveriges historia från forntid till nutid. Japp, på ordalaget förlag. Och då min fråga till dig som jag tänker inleda detta med, det är: varför har vi ännu en bok om Sveriges historia? Varför vi har den? För att jag har skrivit den såklart. Ja, nej. Precis. Varför skriva ännu en bok om Sveriges historia? De är ju så många, de behandlar alla möjliga perioder, de behandlar alla möjliga aspekter och vinklingar, och de kan vara hur långa som helst. Idén med den här grejen med den här boken, det är just att det är en bok. Det är alltihop, hela Sveriges historia från forntid, faktiskt från istiden, som spelar roll. Från forntid till nutid i en volym. Så att du har allting i en bok. Den här kan alls inte mäta sig med de riktiga verken som är på 4, 10, 20 volymer. Men tanken är att den här enda boken kanske har lite större chans att bli läst från början till slut. Och att läsare kanske blir intresserade, inspirerade, uppmuntrade att ta itu med de här stora, tjocka verken. Det hade varit roligast av allt. Då är det alltså en folkbildande aspekt av Sveriges historia. Alltså en folkbildande take på det då, så att säga. Mm. Ja, det är inget akademiskt verk det här. Det är högsta grad populärvetenskapligt. Och tanken är att, ja, att bli läst. Det är svårt att folkbilda om folk inte läser. Mm. Och att fatta sig kort och ha mycket, det är väldigt mycket bilder och grejer i den här, för att ge ett aptitligt och tilltalande och lättillgängligt intryck. Ja, okej. Det är klart att den främsta frågan jag får, det är ju, det är ett väldigt stort ämne, och okej, boken är ganska tjock och den är ganska tung, men hur gör man ett sånt urval, hur sammanfattar man ett sånt oändligt ämne som Sveriges historia i en enda bok? Och ja, det är ju faktiskt så att när du har ett ämne som är praktiskt taget oändligt som Sveriges historia, då blir det ju så att varje framställning, vare sig den är på 1, 3 eller 30 volymer, så blir det en sammanfattning, det blir alltid ett urval. Och frågan är snarare hur sammanfattar du och hur gör du urvalet? Mm. Och att sammanfatta så här hårt, det kan bli oerhört tråkigt och träigt. Kan det bli en faktakalender i hela den här boken? Jag har utsnitt i den, delar i den som mest påminner om en faktakalender. Förhoppningen är att de flesta bitarna, det är ju där jag har försökt att sammanfatta så att det fortfarande är begripligt och någorlunda läsligt. Mm. Sen den stora frågan, det är ju också den andra stora frågan, det är ju urvalet. Och där jag har haft ungefär tre principer, kan man säga. Det är händelser som är viktiga för oss i efterhand. De kanske var helt oviktiga för samtiden, men för oss är de betydelsefulla av en eller annan anledning. Det kan vara saker som var viktiga, som inte är viktiga för oss idag, men som var viktiga då när de inträffade. Och sen så den sista och roligaste biten, det är ju de alla bitarna där jag högst personligen väljer ut det som jag tycker är spännande, intressant och givande på olika sätt. Ja, okej. Din uppfattning om hur folk runt omkring dig pratar om svensk historia. Ser du att detta verket behövs? Det är en återkommande tema, och det gäller många historiska ämnen framförallt. Ta till exempel andra världskriget. Man kan inte gå till Pressbyrån utan att se i alla fall ett halvdussin
tidningar, populärtidningar om andra världskriget, det är hela tiden på tv. Det är, när man ser sådana faktiskt ytliga populärvetenskapliga skildringar av saker med betoning på ytliga, så kan man få intrycket att ah, det här har jag hört så många gånger, nu drar de Normandie än en gång. Man ger folk en illusion av att de kan ett ämne bättre än vad de egentligen kan det. Eller vad vi kan om USA när man har sett på några episoder av Friends. Eller för den delen Sveriges historia. Vi kan vissa delar. Man har hört talas om Gustav Vasa, 30-åriga kriget, några sådana grejer, Karl den 12. Och så tror man att det är samma sak om och om igen. Man får en illusion av att man kan saker och ting. Trots att man kanske aldrig hört talas om, jag vet inte, mössor och hattar, eller känna till någonting om digerdödens förspel eller efterspel, eller den agrara revolutionen under 1800-talet, som är en av de mest spännande grejerna som jag läst om. Alltså täckdikning och konstgödsel, det är grejer. Precis. Och detta hakar ju i lite granna i det arbete du har bedrivit innan som författare i Faktoider, där vi också har många delar som vi tror är sant och missuppfattningar och sådant. Stämmer det eller? Saker jag skrivit om tidigare, det är ju, jag har gett ut böcker som Faktoider och Fler Faktoider, där jag helt fokuserar på saker som man tror att man vet men som är mer eller mindre osant. Det här är inte en faktoidbok primärt, men naturligtvis så går jag in på saker och ting som jag har ett avsnitt om Karl den 12, som är den kanske mest mytomspunna svensken som funnits, och jag tar upp några relevanta myter om honom. Jag nämner Cajsa Warg som aldrig skrev Man tager vad man haver. Jag tar upp sån sak som riktigt intressanta grejer som svenska, alla våra svenska helgon. För att hon som är här på omslaget, det är, man pratar om henne som den heliga Birgitta som Sveriges helgon, som om vi bara hade ett. Mm. Jag tror jag listade, det är kanske ett dussin i den här boken, svenska helgon. Ja, som man som var, hade varsin sina kulter på medeltiden, som hade vallfartsorter, som var grejer som förekommer än idag här och var i vapensköldar och symbolik här och var. Så där var någonting jag inte hade en aning om, så att jag bör läsa boken jag också, det märker jag. Mm. Mm. Ja, har du någonting mer att berätta om boken här? Ett återkommande tema, det är landets, nationens evolution. För ibland, jag är inte riktigt säker på om folk har koll på hur varierande, hur växlande, hur skiftande det här begreppet land kan vara. Att Sverige år 2000, det är någonting delvis samma men väsentligt annorlunda än Sverige 1700, 1400 och 1100 ska vi inte tala om. Man skulle kunna tala om ett förstadium till det som skulle bli Sverige på 1000-talet, 1100-talet, men det är någonting väsentligt annorlunda. Du har en småländer, du har hövdingadömen som sakta koagulerar till någonting som börjar likna någon nationalstat, men att komma därhen att vi har inkomstskatt och högre trafik och 50 hertz på elen, det kommer långt, långt, långt senare. Mm. Så att Sverige som nation är alltså ett så pass flytande begrepp som liksom växer fram under lång tid under historien. Jag skulle till och med säga att Sverige och nationalstaten, det är ett begrepp som evolverar. Ja. Det, under inre och yttre krafter så utvecklas det stegvis, steg för steg, ofta små steg, ibland snabbare. Det anpassar sig efter sin samtid och utvecklas och är olika saker från årtionde till årtionde, från år till år. Mm. Det är ett återkommande tema. Berättar du någonting om vilka personer som har sökt sig till Sverige genom århundradena? Alltså var de har kommit från och hur vår, så att säga, befolkning har växt fram? Ja, den ursvenska befolkning som aldrig har funnits. Om vi tar några vanliga, riktigt vanliga exempel. Du vet att det är inte länge sedan som judar fick finnas i Stockholm, Norrköping, Göteborg och Marstrand. Du fick inte ha judar på landsbygden.
Det, så var det. Och hur länge sedan är det? Jag tror det står i boken där. Ja, okay, 1700-talet drar jag till med. Det kan vara, ni får rätta mig om jag har fel. Vallonerna pratar man väldigt mycket om. Det var ju arbetskvalificerad yrkesimport. 1600-tal, vi behöver bättre järn, bättre stål. Det är en stor grej för Sveriges, inte bara ekonomi utan även försvar. Då, vi har inte den kompetensen inom landet, så då hämtar vi valloner från Belgien, Holland området och så flyttade hit kanske fem, några hundra, kanske 1000, 2000, många fler är de inte, och bidrar på ett helt jämförelselöst sätt till Sveriges ekonomi, försvar, stolthet och stadga. Ja, det är precis. Och inte minst då den gruvnäring, framförallt i Bergslagen, som började på den tiden, gissar jag. Stämmer det eller? Japp, Bergslagen. Det är faktiskt så att Bergslagen, det är inget, du vet varifrån det namnet kommer. Det var, nej, det, jag är själv bördig från Bergslagen, men jag har inte riktigt koll på namnet Bergslagen, så upplys oss. Ja, då kan du fråga mig. Ja. Det är så att du hade... På landet så har du bönder som brukar jorden, där du har berg, malmer, möjlighet att bedriva gruvdrift, så har du bergsmän som det kallas. Det var alltså ett begrepp inom lagstiftningen, bergsmän. För att bedriva vettig gruvdrift så det gör man inte ensam, utan man slår ihop sig i lag. Bergsmän i lag blir bergslag. Och den del av Sverige där de här bergslagen är så dominerande, socialt, ekonomiskt, nationalviktigt, så det området får det helt enkelt heta Bergslagen. Mm, ja. Och nämner du sen fortsättningen, jag tänker om man spinner vidare på industrihistoria här, fortsättningen när man drar sig upp mot malmfälten i norr och så, har du någonting med där i boken? Ja. En sak är ju att gruvnäringen, det var ju Sveriges första företag, så allt annat, allt började med gruvnäringen. Och genom århundraden, genom årtusenden, så har vi haft tusentals små eller pyttesmå gruvor. Idag har vi, vet du hur många gruvor i drift vi har i Sverige idag? Ja, vi har ju ett antal i Norrbotten, framförallt i det man kallar malmfälten. Ja. Jag ska inte säga antal. Nej, inte jag heller, för jag minns inte. De är färre än 10. Ja, vilket är oerhört lite. Alltså, det är ingenting jämfört med vad det har funnits. Mm. Men samtidigt, Sveriges fåtaliga gruvor, de producerar, nu så producerar de lika mycket järn och stål på 2 veckor som alla Sveriges gruvor gjorde under 1300-talet. Ja, jag var där uppe och besökte gruvorna i somras. Så det är en fantastisk bransch där. Och då är det ändå så att Kiruna, det är ju ett av Sveriges yngsta gruvor, som möjliggjordes tack vare järnvägen. Ett, järnvägen. 2, en kemisk process för att utvinna järn ur den malmen. Det var inte självklart hur man gjorde det. Det hade man inte kunnat göra på Gustav Vasas tid. Nej. Och där är väl också ett hål som jag tror att ganska få av oss som kanske inte verkar och bor där uppe egentligen känner till. Nej, och gruvdriften, det är överhuvudtaget en väldigt fin berättelse att berätta, för det är en sån kombination av lokalhistoria, den lilla historien och den stora historien. Det är investeringar på nationell nivå, det är vetenskap, det är yrkeskraftsinvandring, det är forskare som sitter och fnular och kommer på hur man kan få bort svavel eller få med kol eller vad som nu behövs för att förädla stålet. Och det här görs inte i en isolerad bubbla, utan hela tiden i samverkan med och konkurrens mot andra länder. Om jag skulle dra en enda sens moral av allt, att destillera det till en enda droppe av kunskap, så är det att Sverige har aldrig varit en ö. Inte på istiden, inte på 1300-talet, inte på 1800-talet, inte nu. Det har alltid verkat och funnits ett stort samband. Ja,
en klok lärdom. Jag tänkte fråga lite grann, vad tycker du om vi vänder blicken utåt åt övrig populärvetenskaplig litteratur idag? Hur ligger vi till om man går runt på bokmässan? Det finns väldigt mycket väldigt bra idag. Mm. Jag tycker att folk glömmer bort det. Eller så sådana som jag som minns tillbaka till vår tid, och det har funnits god populärvetenskap på 50, 60, 70-tal, men mycket av det som görs idag är bättre än allt annat faktiskt. Vi lever i en populärvetenskaplig guldålder faktiskt. Internet och tv och alltihop, men det görs jättemånga jättebra böcker, fint illustrerade, pedagogiska, duktiga. Det finns jättemycket att ta del av. Vad roligt. Ska vi låta detta bli slutordet, att det finns väldigt mycket bra litteratur, inklusive Peter Olaussons nya bok Sveriges historia från fortid till nutid på Ordalaget förlag. Ja. Då tackar jag Peter Olausson och tack för att ni lyssnade. Mycket, tack. Mm.